Idag är det verkligen toppenväder för sig. Eller är skönt väder. Söndag 27 februari klockan 14.04 nu. Och det är ungefär, det känns som att det skulle vara 3-4 plusgrader ungefär. Kanske 5, jag vet inte. Det känns skönt i vinden, det känns inte så kallt. Jag har varit inne på. Där förut, hoppat lite. Passa på att säga det nu, men så här så inte glömmer det. Vad det bästa loppet att vara rädd om. Jag tankade, fyllde tankarna då. Och vi fredagen, på fredagsar då. Så. Ja, då får vi förgå då. Så att det är bra fot. Passa på att gjort det då. Så att det är trevligt att komma ut lite grann. Man hör lite fåglar på stånd också då. Den här termometern visar nog lite fel bara. Så att det håller på att smälta upp i bergen. Det också är mycket mindre snö nu. Så att jag har märkt på en backe som man brukar åka i. Där har det smält undan lite grann. Så att vägen är lite bra där och så. Så att men det är nu på, ska jag säga, 27-28 imorgon ska det vara då sista dagen. Den här gången då i februari, så att så på tisdag blir det 1 mars. Sen när Vasaloppet har varit då så blir det väl, ska det väl hoppas jag. Men det går så fort, så det säger bara Swiss. Så att det, fast det är så pass mycket snö alltså. Det känns som att ibland man tror att det ska ta så lång tid innan allt det där smälter. Och liksom, man ser ju ända ner där så är det mycket snö utplågat. Så där, så att, men det går fort där, man tror det där. Så att, det innebär liksom på kanske 2-3 veckor så är det ju jättestor skillnad sen då när det håller i sig och är plusgrader varje dag. Så där, så att, för oftast så har vi haft den kallaste tiden som att den har varit då. Liksom, så att, det var ju, jag vet inte vad det var som kallas, men varit om det har varit över 20 grader ett tag här så. Det känns ju lite kallt om man ska åka moped och sådär, men det har funkat ändå. Det var någon gång när det var riktigt kallt så då. Så inväntade jag lite varmare väder, för det kan dra så kallt in här när det, liksom, när det kyler där liksom, så att det blir liksom för kallt. Man ska kanske, jag vet inte om man ska begränsa kylan då, men om jag sett på bilar, om man ska sätta sådana här kartongskivor framför sådär då, för att det ska liksom, ja, inte bli sådär jättekallt och direkt in i kylan och sådär då, så att, men jag har ju ingen kyla på den här då, men den är mer luftkyld och så att man kan hitta på någonting kanske, så att det kanske är lite. Men annars så, nu är det ju så pass. Bara isen försvinner på vägen, jag tänkte så det blir skönt att komma ut och åka lite mer, så att det är lite, det här är i alla fall grusat och så att det är, alltså jag blir ju håll på sidorna här då, så att jag undviker det då, så sen i och med då 2019 då 9 november när jag åkte omkull på stora vägen här, och så jag slog i knäet och vänsteraxeln då, så att då efter det så har jag tagit det väldigt lugnt, så att som jag sagt förut på någon video, så har jag liksom haft ur luft i däckarna lite grann, så att det blir lite mera, ja, liksom fastare liksom kontakt mot vägunderlaget och sådär. Men sen så har jag liksom fötterna på resa här och liksom, så att jag kanske inte bara sitta och ha dem uppe på golvet där, utan jag har alltid fötterna i beredskap där och nu. Man vet ju aldrig där det. Men så fort vägarna bara så då kan jag åka ner i värmen om områden det som jag brukar, så att det blir skönt. Det tar lite längre till att göra ett fickplan, så vi inte åker där på himlen. Så ser jag det, men syns där borta, ska jag säga. Där. Jag har nog inte den där flight-appen nu, så att den så kan man ju se vad det är för flygplan som åker där, så. Jag åkte så här jumbojet förut en gång. Det var väl så här inrikesflyget då, mellan Halmstad och Stockholm. Och Stockholm till Halmstad igen, ett sportlåd då, vi började på 80-talet. Så det var en kul upplevelse. Jag fick åka såna här lite mindre. Fast de kanske inte är lika stora då som de där. Om man ser såna här Airbus A380 då, de är så här jättestora. Jag tror
tror de rymmer, jag tror det stod någonting om att det skulle rymma, vad var det, 854 passagerare, och sen är det dessutom alla som jobbar där på planet också. Jag säger bara tror nu, men jag har sett någon siffra på att det kan vara i alla fall mer än 100 som jobbar där dessutom, så att i så fall är det inte så långt ifrån 1000 personer på sådana plan om det skulle vara alldeles fullt precis överallt och på andra stolar sådär. Så att där solen där. Kommer bilar så vänder bortkommer lite så att man kanske inte vill vara med på bild, tänkte jag, så att jag gör sådär. Så men nu har vi sett flygplanet i alla fall. Ja, eller jumbojetten vet jag. Ja, men då så, då ska jag ta och för innan jag varit i kapellet idag och spelat på gudstjänsten här idag då, psalm och så, så att det har gått bra. Jag brukar öva på när jag spelar på flygeln och sådär, då när jag spelar psalm, så brukar jag öva på att spela som om sustainpedalen eller den efterklangspedalen inte fungerade då liksom. Det är en viss teknik man får använda då för att hålla kvar tonerna och sådär då, så att jag. Och det har känts som att det går bättre och bättre det där liksom, så att. För att det var det, så kanske det blir så. Ja, det är den som jag har på Facebook då, som är jätteduktig. Spelar kyrkan och sådär, och man kommer till någon ställe till fast en sån där pedal då, så att då. Det tror jag att man kanske. Då tyckte inte det var så bra då, så att. Men någonstans ska man ju ha en sån där efterklangspedal på ett piano, så brukar det vara kanske två eller tre pedaler sådär, så att. Det är lite olika där. Så att, men ha det bästa allihopa, jag ska avrunda här nu, så vad är de med? Hej hej!